Är du på väg in? Jag har precis varit inne och kikat. Ja, det är en stor utställning. Det är faktiskt museets största. Den heter Industriland. När Sverige blev modernt och handlar om Sverige 1930-1980. Om välfärden och den svenska modellen. Ja, 50 års historia ryms här inne. Det finns massor att se och läsa och lyssna på. Det är om industrin, politiska visioner, men också om bostäder, fritid och att växa upp under den här tiden. Kom, ska jag visa på kartan här. Här är vi nu. Som du ser så finns det ett rum för varje ämne. Och kolla in köket här i bostadsdelen och väggen där borta i tonårsrummet med typiska attribut för Dixie, mods och punkare. Och sen får vi inte glömma dansbanan här. Ja, dansbanan är väl att ta i, men det går bra att ta några danssteg medan man lyssnar. Om du törs. En sak är jag säker på att du inte kommer att missa, och det är det löpande bandet. Om inte annat så hör man det direkt när man kommer in. Ja, ett sakta tuffande. Här finns det faktiskt en hel del. Ända ifrån 30-talet och fram till 70-talet. Ah. Du känner säkert igen en del annat, kanske du inte hade en aning om överhuvudtaget fanns. Prylarna har samlats in av museet från Norrköpingsbor och en del andra. Ja, då ska vi se vart jag skulle nu. Ska vi se här. Nej, är du kvar? Jaha. Ja, då kan jag tänka mig att du funderar på vad det där är. Det här är, förstår du, arbetsmyran. Som dessutom är barnens maskot här på museet. Nu kommer den här maskoten, eller vad jag ska säga, arbetsmyran, att visa dig kreativa verkstaden. Och du behöver bara följa spåren så kommer du dit. Oj, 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 you don't speak Swedish. Well, we have prepared for those... Vad det nu heter på engelska. You have arrived to the biggest exhibition in the museum. The industrial country. When Sweden became modern, it depicts the period of 1930 to 1980 in Sweden when the welfare state developed and the famous Swedish model was formed. It tells you all about how everyday life and working life was like here during those years. For more information in English, please look for these sheets. Yes. Jaha, då ska jag väl gå in och titta lite mer. Hänger du med?